Jag är också lite rörd. När FI startade 2006, eller 2005, när vi ställde upp i val första gången, så var jag första gångs väljare. Och jag kände att äntligen så fanns det ett alternativ för mig. Nu står jag här, kandiderar till riksdagen för andra gången. Är talesperson för FI, har varit med sedan 2007 och drivit fram förändringar i politiken, i organisationen. Och känner mig otroligt stolt över den utveckling som vi har sett över FI. Där antirasism verkligen tar en central roll. Jag vet att det har funnits med antirasistiska feminister sedan starten, men att nu känns det som att det verkligen är någonting som genomsyrar hela organisationen. Och jag kommer väl fortsätta driva en antirasistisk feminism i riksdagen. Intersektionella frågor, frågor om alla. Som har att göra med alla typer av diskriminering och ojämlikhet. Och jag är väldigt glad att vi inte bara är som andra partier som pratar om diskriminerade grupper, utan att vi är de själva som intar plats i maktens rum.